Idag har vi tagit oss ut hit till den tomma graven. Och jag ska läsa hur evangelisten Johannes berättar om vad som hände där. Tidigt på morgonen efter sabbaten, medan det ännu var mörkt, kom Maria från Magdala ut till graven och fick se att stenen för ingången var borta. Hon sprang genast därifrån och kom och sa till Simon Petrus och den andra lärjungen, den som Jesus älskade: "De har flyttat bort Herren ur graven, och vi vet inte var de har lagt honom." Petrus och den andra lärjungen begav sig då ut till graven. De sprang båda två, men den andra lärjungen sprang fortare än Petrus och kom först fram till graven. Han lutade sig in och såg linnebindlarna ligga där, men gick inte in. Simon Petrus kom strax efter och gick in i graven. Han såg bindlarna ligga där, liksom duken som hade täckt huvudet. Men det låg inte tillsammans med bindlarna, utan hoprullade på ett ställe för sig. Ja, det är tomt. Det är ju tomt, ja. Alltså, linnebindlarna ligger ju här och huvudduken, men själv är han inte här. Ingenstans, jag har tittat överallt. De la honom här, det är ju rätt grav. Och stenen var framför ingången. Och när kvinnorna kom i morse och sa att han inte fanns här, då trodde jag de hade blivit tokiga eller bara ljög eller bara önskedrömde. Men nu vet jag inte vad jag ska tro. Alltså att han var död, det var vi alla helt säkra på. Och att han blev begravd, det var vi också alla säkra på. Men nu är jag inte säker på någonting längre. Vad ska jag tro? Det jag också var säker på, det var att för mig var det slut. Precis som det slutar med en grav, så slutar vår relation med att jag förnekar honom. Och jag tänkte, nu finns det ingen fortsättning. Om jag ändå hade fått säga till honom: "Förlåt mig Jesus för att jag förnekar dig." Så hade det funnits en fortsättning, men döden sätter punkt för allt sånt. Och nu är graven tom. Kan det ändå finnas en fortsättning? Kan det ändå vara så att den här tomma graven inte är det sista? Kan det vara så att han... Nej, jag vågar inte tänka tanken att han faktiskt lever igen. Han sa ju det. Han sa ju det någon gång att han skulle uppstå på tredje dagen. Ja, som idag då. Men kan det verkligen vara så? Jag har ju längtat efter att få möta honom och säga det där: "Förlåt." Jag undrar om han vill träffa mig om han lever, och om jag skulle få möjlighet, om det bara skulle finnas en liten möjlighet att få säga förlåt och få se han i ögonen igen. Jag längtar så efter honom. Tänk om jag kunde få möta honom igen. Tänk om graven inte är det sista. Jag vet inte vad jag ska tro.